أهلا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة السويدية بسهولة. اليوم سنتعرف على أهم وأكثر 400 جملة استخداما في اللغة السويدية. هيا بنا. Kan jag få din adress? Kan jag få din adress? Ja visst, här min adress. Ja visst, här min adress. Vad har du för telefonnummer? Vad har du för telefonnummer? Talar du svenska? Talar du svenska? Ja, det gör jag. Ja, det gör jag. Vilka språk talar du? Vilka språk talar du? Vad sa du? Vad sa du? Kan du vara snäll och prata långsammare? Kan du vara snäll och prata långsammare? Vad betyder det? Vad betyder det? Vad säger du? Vad säger du? Ursäkta, vad sa du? Ursäkta, vad sa du? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag minns inte. Jag minns inte. Känner du igen mig? Känner du igen mig? Nej, inte riktigt. Nej, inte riktigt. Jag kan inte komma ihåg dig. Jag kan inte komma ihåg dig. Jag har glömt. Jag har glömt. Förstår du? Förstår du? Ja, jag förstår dig. Ja, jag förstår dig.
Jag förstår nästan ingenting. Jag förstår nästan ingenting. Kan du stava det? Kan du stava det? Jag behöver en tolk. Jag behöver en tolk. Kan du skriva det på ett papper? Kan du skriva det på ett papper? Kan jag få det du säger nedskrivet? Kan jag få det du säger nedskrivet? Du sviker mig. Du sviker mig. Det var trevligt att träffa dig. Det var trevligt att träffa dig. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Jag hör av mig. Jag hör av mig. Hör av dig när du är klar. Hör av dig när du är klar. Säg till när du behöver hjälp. Säg till när du behöver hjälp. Jag önskar er en god jul och ett gott nytt år. Jag önskar er en god jul och ett gott nytt år. God jul önskar jag er. God jul önskar jag er. Lycka till. Lycka till. Trevlig resa. Trevlig resa. Trevlig helg. Trevlig helg. Glad sommar. Glad sommar. Trevlig sommar. Trevlig sommar. Välkommen. Välkommen. Välkommen åter. Välkommen åter. Ni är välkomna.
Ni är välkomna. Jag vill åka till Tyskland. Jag vill åka till Tyskland. Jag har en reservation. Jag har en reservation. Jag kom från Spanien. Jag kom från Spanien. Jag är här på semester. Jag är här på semester. Är den här platsen upptagen? Är den här platsen upptagen? Jag skulle vilja hyra en bil. Jag skulle vilja hyra en bil. Hur mycket kommer det att kosta? Hur mycket kommer det att kosta? Tar du kreditkort? Tar du kreditkort? Ta det här. Ta det här. Gillar du det? Gillar du det? Jag gillar det verkligen. Jag gillar det verkligen. Har du någonsin varit i Indien? Har du någonsin varit i Indien? Jag är italienare. Jag är italienare. Jag föddes i Italien. Jag föddes i Italien. Är du gift? Är du gift? Min fru är koran. Min fru är koran. Jag talar inte koreanska. Jag talar inte koreanska. Min pappa är grek. Min pappa är grek. Jag talar italienska. Jag talar italienska.
Japan är ett vackert land. Japan är ett vackert land. Jag älskar det japanska språket. Jag älskar det japanska språket. Spanska är enkelt att lära sig. Spanska är enkelt att lära sig. Jag vill lära mig spanska. Jag vill lära mig spanska. Vad heter det på franska? Vad heter det på franska? Jag älskar fransk ost. Jag älskar fransk ost. Han har en marockansk matta. Han har en marockansk matta. Jag har en amerikansk bil. Jag har en amerikansk bil. Det var trevligt att träffa dig. Det var trevligt att träffa dig. Ha en trevlig resa. Ha en trevlig resa. Hej. Hej. Hur står det till? Hur står det till? Jag mår bra, tack. Jag mår bra, tack. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig. Vad är nytt? Vad är nytt? Inget nytt. Inget nytt. Känn dig som hemma. Känn dig som hemma. Pratar du engelska? Pratar du engelska? Bara lite. Bara lite. Vad är ditt namn? Vad är ditt namn?
Mitt namn är Mohammed. Mitt namn är Mohammed. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Du är väldigt snäll. Du är väldigt snäll. Vart kommer du ifrån? Vart kommer du ifrån? Jag är från USA. Jag är från USA. Jag är amerikansk. Jag är amerikansk. Var bor du? Var bor du? Jag bor i USA. Jag bor i USA. Trivs du här? Trivs du här? Ja, jag trivs här. Ja, jag trivs här. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Jag är 20 år gammal. Jag är 20 år gammal. Är du gift? Är du gift? Ja, jag är gift. Ja, jag är gift. Har du barn? Har du barn? Ja, jag har 3 barn. Ja, jag har 3 barn. Ha en trevlig dag. Ha en trevlig dag. God natt. God natt. Ha en trevlig resa. Ha en trevlig resa.
Det var trevligt att prata med dig. Det var trevligt att prata med dig. Kalla på en läkare. Kalla på en läkare. Mår du bra? Mår du bra? Jag mår illa. Jag mår illa. Det gör ont här. Det gör ont här. Är du säker? Är du säker? Lugna ner dig. Lugna ner dig. Ring en ambulans. Ring en ambulans. Var finns närmaste apotek? Var finns närmaste apotek? Var försiktig. Var försiktig. Ring polisen. Ring polisen. Det är akut. Det är akut. Kan du stänga dörren? Kan du stänga dörren? Jag måste använda datorn. Jag måste använda datorn. Jag måste gå på toa. Jag måste gå på toa. Rummet är väldigt stort. Rummet är väldigt stort. Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Den är 10. Den är 10. Himlen är blå. Himlen är blå. Vintern är mycket kall här.
Vintern är mycket kall här. Ge mig det. Ge mig det. Är du ledig imorgon kväll? Är du ledig imorgon kväll? Jag skulle vilja bjuda dig på middag. Jag skulle vilja bjuda dig på middag. Idag är det måndag. Idag är det måndag. Igår var det söndag. Igår var det söndag. Igår var det dåligt väder. Igår var det dåligt väder. Det är jättekallt. Det är jättekallt. Semesterönskningar. Semesterönskningar. Lycka till. Lycka till. Grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. Gott nytt år. Gott nytt år. God jul. God jul. Grattis. Grattis. Smaklig måltid. Smaklig måltid. Prosit. Prosit. Lycka till. Lycka till. Tycker du om min klänning? Tycker du om min klänning? Den passar dig. Den passar dig. Du är vacker. Du är vacker. Du har ett vackert namn. Du har ett vackert namn.
Hon har en vacker ring. Hon har en vacker ring. De här byxorna är långa. De här byxorna är långa. De här skorna är små. De här skorna är små. Jag tappade bort mina strumpor. Jag tappade bort mina strumpor. Jag har svart hår. Jag har svart hår. Din dotter är mycket söt. Din dotter är mycket söt. Hon har vackra ögon. Hon har vackra ögon. Kan jag få ditt telefonnummer? Kan jag få ditt telefonnummer? Hon smakar med sin tunga. Hon smakar med sin tunga. Han känner med sin hand. Han känner med sin hand. Jag luktar med näsan. Jag luktar med näsan. Vi ser med våra ögon. Vi ser med våra ögon. Du hör med dina öron. Du hör med dina öron. Jag måste gå. Jag måste gå. Jag hälsar på dig, Augusti. Jag hälsar på dig, Augusti. Skynda dig. Skynda dig. Jag kommer strax tillbaka. Jag kommer strax tillbaka. Skulle du vilja gå på en promenad? Skulle du vilja gå på en promenad?
Idag är det fint väder. Idag är det fint väder. Det är soligt. Det är soligt. Vad arbetar din pappa? Vad arbetar din pappa? Han är polis. Han är polis. Kan jag få din e-mail? Kan jag få din e-mail? Har du några djur? Har du några djur? Jag har en katt. Jag har en katt. Din katt är vit. Din katt är vit. Apor är roliga. Apor är roliga. Tigrar är snabba. Tigrar är snabba. Jag håller med dig. Jag håller med dig. Jag skulle vilja bli undersökt. Jag skulle vilja bli undersökt. Jag har ont i ryggen. Jag har ont i ryggen. Jag har ont i magen. Jag har ont i magen. Jag har ont i huvudet. Jag har ont i huvudet. Jag har huvudvärk. Jag har huvudvärk. Jag har feber. Jag har feber. Jag har diarré. Jag har diarré. Jag mår illa. Jag mår illa. Jag mår dåligt. Jag mår dåligt. Jag är förkyld. Jag är förkyld.
Jag är snuvig. Jag är snuvig. Jag känner mig snurrig. Jag känner mig snurrig. Jag har drabbats av matförgiftning. Jag har drabbats av matförgiftning. Jag hostade hela natten. Jag hostade hela natten. Kan jag få penicillintabletter? Kan jag få penicillintabletter? Nej, vi ska vänta med det 5 dagar till. Nej, vi ska vänta med det 5 dagar till. Vi ska kontrollera ditt blodtryck. Vi ska kontrollera ditt blodtryck. Jag ska ta blodprov och sänkan. Jag ska ta blodprov och sänkan. Du ska lämna ett urinprov. Du ska lämna ett urinprov. Du kan få använda toaletten. Du kan få använda toaletten. Du kan få vänta på läkaren i undersökningsrummet. Du kan få vänta på läkaren i undersökningsrummet. Jag ska lyssna på dina hjärtslag. Jag ska lyssna på dina hjärtslag. Kan du ta av skjortan? Kan du ta av skjortan? Ta ett djupt andetag och håll andan. Ta ett djupt andetag och håll andan. Utandning. Utandning. Du behöver vila i 5 dagar. Du behöver vila i 5 dagar. Det är ingenting allvarligt. Det är ingenting allvarligt. Jag ska skriva ut lite medicin till dig. Jag ska skriva ut lite medicin till dig. Jag vill att du ska söka en specialist. Jag vill att du ska söka en specialist.
Du ska få en remiss till sjukhuset. Du ska få en remiss till sjukhuset. Hur står det till? Hur står det till? Inget vidare. Inget vidare. Det är bra. Tack. Det är bra. Tack. Krya på dig. Krya på dig. Kan man bli sjukskriven? Kan man bli sjukskriven? Jag ska sjukskriva dig en vecka. Jag ska sjukskriva dig en vecka. Jag är förkyld, har feber och ont i halsen. Jag är förkyld, har feber och ont i halsen. Kan jag få träffa min husläkare? Kan jag få träffa min husläkare? Hur många dagar har du varit sjuk? Hur många dagar har du varit sjuk? Tre dagar. Tre dagar. Du får väl vänta två dagar till. Du får väl vänta två dagar till. Om du inte blir frisk, ring din husläkare. Om du inte blir frisk, ring din husläkare. Och boka en tid hos honom. Och boka en tid hos honom. Jag är förkyld och har hostat i fem dagar. Jag är förkyld och har hostat i fem dagar. Jag undrar om jag kan få boka en tid hos er. Jag undrar om jag kan få boka en tid hos er. Här är mitt ID-kort. Här är mitt ID-kort. Hur mycket måste jag betala? Hur mycket måste jag betala?
Vad kostar ett läkarbesök? Vad kostar ett läkarbesök? Jag har läkarbesök på måndag. Jag har läkarbesök på måndag. Kan jag få träffa sjuksköterskan? Kan jag få träffa sjuksköterskan? Jag har tid hos sjuksköterskan. Jag har tid hos sjuksköterskan. Hur lång tid måste jag vänta? Hur lång tid måste jag vänta? Jag ska lämna urinprov. Jag ska lämna urinprov. Du får använda toaletten. Du får använda toaletten. Jag har tid för blodprovstagning. Jag har tid för blodprovstagning. Gör det ont? Gör det ont? Kan jag få min son omskuren? Kan jag få min son omskuren? Jag har inte fått mens på 2 månader. Jag har inte fått mens på 2 månader. Kan jag få göra graviditetstest? Kan jag få göra graviditetstest? Jag ska lämna ett graviditetstest till sköterskan. Jag ska lämna ett graviditetstest till sköterskan. Mitt barn har fått mässling. Mitt barn har fått mässling. Mitt barn har fått påssjuka. Mitt barn har fått påssjuka. Mitt barn har fått torsk. Mitt barn har fått torsk. Mitt barn har fått röda hund. Mitt barn har fått röda hund. Mitt barn har fått vattenkoppor. Mitt barn har fått vattenkoppor. Mitt barn har fått eksem.
Mitt barn har fått eksem. Mitt barn har fått allergi. Mitt barn har fått allergi. Mitt barn har fått gulsot. Mitt barn har fått gulsot. Mitt barn har fått kikhosta. Mitt barn har fått kikhosta. Kan jag få mitt barn vaccinerat? Kan jag få mitt barn vaccinerat? Var finns det en bra restaurang? Var finns det en bra restaurang? Jag är hungrig. Jag är hungrig. Vad rekommenderar du att äta? Vad rekommenderar du att äta? Vad heter den här maträtten? Vad heter den här maträtten? Vad tycker du om för mat? Vad tycker du om för mat? Jag är vegetarian. Jag är vegetarian. Jag tycker om ost. Jag tycker om ost. Jag tycker om bananer. Jag tycker om bananer. Bananer smakar sött. Bananer smakar sött. Citroner smakar surt. Citroner smakar surt. Den här frukten är utsökt. Den här frukten är utsökt. Grönsaker är nyttiga. Grönsaker är nyttiga. Jag tycker inte om gurka. Jag tycker inte om gurka. Jag skojar bara. Jag skojar bara.
Frukosten är färdig. Frukosten är färdig. Det är väldigt gott. Det är väldigt gott. Kan vi få notan? Tack. Kan vi få notan? Tack. Jag är törstig. Jag är törstig. Har du en flaska vatten? Har du en flaska vatten? Jag har en fråga. Jag har en fråga. Kan jag träna med dig? Kan jag träna med dig? Jag har en lång erfarenhet. Jag har en lång erfarenhet. Jag letar efter ett jobb. Jag letar efter ett jobb. Jag föddes i juli. Jag föddes i juli. Jag är en konstnär. Jag är en konstnär. Åh, vad bra. Åh, vad bra. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Det här är min fru. Det här är min fru. Hon tycker om katter. Hon tycker om katter. Hon kör en gul bil. Hon kör en gul bil. Det här är min man. Det här är min man. Svart är hans favoritfärg. Svart är hans favoritfärg. Röd är inte hans favoritfärg. Röd är inte hans favoritfärg.
Jag hade det väldigt trevligt. Jag hade det väldigt trevligt. Det var så lite, var så god. Det var så lite, var så god. Hur länge har du bott i Sverige? Hur länge har du bott i Sverige? I ett par månader bara. I ett par månader bara. Jag reste hit för 15 år sedan. Jag reste hit för 15 år sedan. Jag kom som turist. Jag kom som turist. Jag kom som en asylsökande. Jag kom som en asylsökande. Bor du tillsammans med familjen? Bor du tillsammans med familjen? Nej, jag bor själv i en etta. Nej, jag bor själv i en etta. Jag bor i ett rum på studenthem. Jag bor i ett rum på studenthem. Jag bor på flyktingförläggningen. Jag bor på flyktingförläggningen. Jag bor tillsammans med min bror. Jag bor tillsammans med min bror. Jag bor med min make och tre barn. Jag bor med min make och tre barn. Jag bor med mina gamla föräldrar. Jag bor med mina gamla föräldrar. Jag lever på min lön. Jag lever på min lön. Jag skulle vilja ha min syn undersökt. Jag skulle vilja ha min syn undersökt. Kan du läsa första raden? Kan du läsa första raden? Jag kan läsa den tredje raden nerifrån. Jag kan läsa den tredje raden nerifrån. Bokstäverna ser suddiga ut.
Bokstäverna ser suddiga ut. Jag känner mig yr när jag har glasögonen på. Jag känner mig yr när jag har glasögonen på. Jag ser golvet sjunka. Jag ser golvet sjunka. Jag får huvudvärk när jag har mina glasögon på mig. Jag får huvudvärk när jag har mina glasögon på mig. Vad kostar en glasögonförsäkring? Vad kostar en glasögonförsäkring? När är de färdiga? När är de färdiga? Vad kostar de här bågarna? Vad kostar de här bågarna? Vad kostar ett glasögonfodral? Vad kostar ett glasögonfodral? Vad kostar en glasögontrasa? Vad kostar en glasögontrasa? Vad kostar kontaktlinser? Vad kostar kontaktlinser? Jag känner att de här linserna är starka. Jag känner att de här linserna är starka. Jag känner att de här linserna är svaga. Jag känner att de här linserna är svaga. Jag har förskräcklig tandvärk. Jag har förskräcklig tandvärk. Jag har mycket ont här. Jag har mycket ont här. Den här tanden gör ont. Den här tanden gör ont. Ska du dra ut tanden? Ska du dra ut tanden? Nej, den ska du få lagad. Nej, den ska du få lagad. Jag ska laga den. Jag ska laga den. Jag ska plombera den. Jag ska plombera den.
Du har tappat en plomb. Du har tappat en plomb. Tanden måste dras ut. Tanden måste dras ut. Du ska få bedövning. Du ska få bedövning. Det kommer att kännas lite grand. Det kommer att kännas lite grand. Det gör ont. Det gör ont. Gapa så mycket du orkar. Gapa så mycket du orkar. Vi ska ta röntgen nu. Vi ska ta röntgen nu. Tryck filmen hårt mot dina tänder. Tryck filmen hårt mot dina tänder. Får jag spotta lite? Får jag spotta lite? Jag håller på att spy. Jag håller på att spy. Ska du sätta in en tandställning? Ska du sätta in en tandställning? Hur lång tid ska jag ha den i munnen? Hur lång tid ska jag ha den i munnen? I 6 månader. I 6 månader. Du måste borsta dina tänder varje dag. Du måste borsta dina tänder varje dag. Du måste använda tandtråd också. Du måste använda tandtråd också. Mitt tandkött har svullnat. Mitt tandkött har svullnat. Kan du skriva ut någon medicin till mig? Kan du skriva ut någon medicin till mig? Ska jag gurgla mig? Ska jag gurgla mig? Ja, det vore bra om du gör det.
Ja, det vore bra om du gör det. Ska jag betala i kassan? Ska jag betala i kassan? لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.